Ja, varmt välkomna till aktiedagen här i Göteborg. Vi har en lång och intressant dag framför oss och jag hoppas vi ska gå härifrån smartare än vi var innan. Jag heter Amanda Termen och är er moderator nu på förmiddagen. Och nu vill jag be och få lämna över scenen till Elisera och VD Jamal El-Mosleh. Varsågod. Tack så mycket. Mycket trevligt att få vara här och presentera Elisera Therapeutics, som är ett svenskt cell och genterapibolag som fokuserar på just immunonkologi. Det innebär att vi utvecklar behandlingar som använder sig av patientens eget immunsystem för att bekämpa cancer. Vi utvecklar två innovativa produkter, typer av produkter, ska jag säga, Car-T-cellsterapier och onkolytiska virus. Och det här bolaget är ett spin-off från Uppsala universitet. Så ni ser två av medgrundarna, professor Magnus Sand och hans forskarkollega Diu på bilden här på den här sliden. De har utvecklat de fyra läkemedelskandidaterna som vi har i bolaget idag. Då. Det är två Car-T-cellsterapier och två onkolytiska virus. Vi har också utvecklat en plattformsteknologi som vi kallar iTank som man kan använda för att beväpna CaR-T-celler. Tanken med den här plattformsteknologin är att stimulera ett parallellt immunsystem mot cancer. Så poängen är att car cellerna angriper cancer men sen så får du en dubbel attack via patientens egna immunsystem egna T-celler som då också angriper cancer från olika håll. Jag kommer att prata mer om det här under den här presentationen. Vi publicerade data i Nature Biomedical Engineering, Proof-of-Concept-data för iTenk-plattformen. Det här är alltså en av världens högst ansedda vetenskapliga tidskrifter. Och jag kommer att gå igenom en del av den datan under denna presentation. Bolaget är listat på First North. Vi har ett market cap på ungefär 70 miljoner kronor. Vi hade en kassa i slutet på 2022 på ungefär 44 miljoner kronor. Och vi har en kassa som räcker till åtminstone mitten 2024. Men faktum är att de två pågående kliniska studierna som vi har, vi har en, ett onkolytiskt virus som vi använder för att behandla patienter med neuroendokrina tumörer, den är fullt finansierad via Victory Net stiftelsen Och sen fick vi nyligen ett godkännande från Läkemedelsverket för att starta vår första kt studie vid behandling av b lymfom Och den studien är till allra största delen finansierad via ett stort EU-bidrag som vi fick förra året på 26 miljoner kronor. Så de belastar inte Eliseras kassa nämnvärt. Och kapitalbehovet bortom mitten av 2020, 2024 är relativt litet, eh, givet då att de är finansierade via mjuka medel och att vi inte fattar beslut om att finansiera och bedriva eh, kliniska studier med våra två övriga program som just nu befinner sig i preklinisk utvecklingsfas. Så det får vi återkomma till. Bakom mig ser ni eh, vår produktportfölj. Ni ser att vi har olika program i olika utvecklingsskeden. Och det som har kommit längst är ELC100, som är ett onkolytiskt virus som är speciellt framtaget för att behandla neuronurkina tumörer. Det här är en doseskaleringsstudie. Syftet är att hitta max tolererbar dos att sen testa i 12 patienter till. Och vi har hittills behandlat, enligt senaste rapporten, nio av de här 12 patienterna. Så vi befinner, vi befinner oss i slutfasen av den här studien. ELC 201 kallar vi nästa generations onkolytiska virus. Och skillnaden mellan 201 och 100 det är att 201 är också beväpnad med plattformen Det är inte 100. Vi har också stimulerat 201 med ytterligare ett ämne som triggar igång immunsystemet. Så hela poängen är att få det här parallella immunsystemet mot cancer samtidigt som det här onkolytiska virus också angriper cancer. Och 201 går att använda för att behandla i stort sett vilken cancerform som helst. Så här är vi inte begränsade till en enskild indikation. 301 och 401 är våra cartier under utveckling. 301 är det som, den ansökan som Läkemedelsverket nyligen godkände. Jag kommer att prata mer om det sen. Vi behöver validera GMP-processen och, och, och så där innan vi kan börja behandla patienter efter sommaren. Men jag kommer att prata lite mer om det alldeles strax. 401 har vi tagit fram mot en måltavla som vi vet är överuttryckt i hjärncancer, men som vi också tror är överuttryckt i en rad andra solida tumörer. Så här finns det en möjlighet att, om man vill, bredda portföljen ytterligare för att behandla även andra cancerindikationer. Om vi pratar om kort så ingår det alltså i begreppet immunonkologi. Immunonkologi är ett vitt begrepp, ett samlingsnamn kan man säga för olika metoder att behandla cancer med immunsystemet. Och just car t har visat sig vara särskilt lovande inom det här i sig mycket lovande fältet. car t har visat sig kunna bota tidigare mycket svårbehandlade och i stort sett döende patienter med olika typer av blodcancer. Väldigt, väldigt framgångsrikt. Ni ser en bild på en man här som förra året följdes upp tio år efter att han fick sin car t cellsterapi Han hade inga behandlingsalternativ och han fick då den här typen av behandling och tio år senare så är han tumörfri och har fortfarande ett intakt och aktivt immunsystem mot cancer. Ni ser också en bild på det första barnet som fick car t cellsterapi som inte heller hade några andra behandlingsalternativ. Efter 10 uppföljningen också förra året, så visade det sig att hon var fortfarande tumörfri och hade fortfarande ett aktivt immunsystem mot cancer. Så det här visar på potentialen som just kt terapier har. Och det är också därför som ASCO, en av världens största cancerorganisationer, utsåg kt cellsterapi till Advance of the Year 2018. Och det här är någonting som fungerar väldigt bra i blodcancer men det finns stora utmaningar i det solida området. Och Jag kommer komma till det lite senare i presentationen. Här. Väldigt kort om hur kart-T-cellsterapi fungerar. Man kan säga att immunsystemets främsta soldater är våra T-celler. Problemet idag är att våra T-celler känner inte igen cancer som någonting främmande som ska angripas och Och Det vill man såklart ändra på. Så att i car t så tar man i regel ut blod från patienten, man filtrerar fram T-celler, sen genmodifierar man dem så att de uttrycker en chimär antigenreceptor, eller en CAR-molekyl. Och den här CAR-molekylen känner då igen måltavlor på tumörcellernas yta. Sen förökar man dem i provrör och så sprutar man tillbaka dem in i patienterna med hopp om att de ska hitta den här måltavlan på tumörceller, binda in och oskadliggöra dem. Det fungerar som sagt väldigt bra i blodcancer. Det är också därför som vi har sex olika Cartier-terapier godkända i tio olika indikationer i blodcancer. Men ingen Cartier-terapi är ännu godkänd i solida tumörer. Ni ser också på den här bilden att de flesta programmen runt om i världen fortfarande befinner sig i preklinisk utvecklingsfas. Väldigt många är i fas 1, men relativt få är i fas 2 och framåt. Och min poäng med det är att eh, trots att de här produkterna har blivit godkända och numera faktiskt behandlar patienter med blodcancer så är det ett relativt eh, tidigt eh, utvecklingsskede, det här området. Och det finns en, en, tror jag, en god möjlighet för ett bolag som Elisera att få en stor påverkan via vår iTänk-plattform, vilket också är det som differentierar Elisera och gör att vi står ut bland alla andra kt bolag Man kan säga att kt eh, terapier har utvecklats i... Eh, olika generationer, alltifrån första till fjärde. Första generationens CAR-T-celler visade sig ha en otillräcklig proliferation, en kort T-cellsöverlevnad och en otillräcklig immunaktivering. Så man förbättrade i andra generationen, förbättrade igen i tredje och sen slutligen i fjärde. Det som skiljer fjärde från övriga är att fjärde generationens CAR-T-celler innehåller en genmodifiering. Så, så man satt in en gen som kodar för ett immunstimulerande ämne. Oftast är det en cytokin, och Oftast är det en specifik cytokin som heter IL12 som har en immunstimulerande egenskap. Och det som skiljer vår fjärde generations Car-T-cell via iTeng-plattformen från övriga det är att vi kodar inte för en cytokin utan vi kodar för en, ett protein som kommer från en bakterie. Och det här är en väldigt viktig skillnad. Så att Det här är ett neutrofilaktiverande protein, förkortat NAP, från Helicobacter pylori. Och Hela poängen är då att när det här proteinet frisläpps så stimulerar det en proinflammatorisk inflammation, en proinflammatorisk miljö som innehåller tjugotalet olika cytokiner och kemokiner. Och Anledningen till att det är viktigt är för att immunsystemet är väldigt komplext och innehåller många olika immunceller som samverkar tillsammans på olika sätt för att optimera immunsystemet. Och därför tror vi att den här naturliga immunreaktionen och alla de här olika immunstimulerande ämnena behövs för att få ett optimalt immunsystem mot cancer. Man kan också säga att majoriteten av car utvecklingen celler under utveckling fortfarande tillhör andra generationens, så mycket som 70 och endast 16 tillhör fjärde. Och utav dessa tror vi att de flesta dessutom utvecklas i akademin. Det är ganska få bolag som utvecklar fjärde generationens car celler de två stora utmaningarna som carte står inför vid behandling av solida tumörer, som de inte står inför vid behandling av blodcancer, är ett, att du har en mycket heterogen eh, antigenuttryck eh, i en solid tumör. Med andra ord, det är svårt att hitta en måltavla i en solid tumör som är uttryckt på alla tumörceller och inte bara vissa. I blodcancer har du inte den situationen, utan där har du till exempel CD19 och CD20 som man vet är övertryck på alla tumörceller. Och då kan man ta koll på alla tumörceller. Men i en solid situation, om, om vissa tumörceller saknar måltavlan för CAR t cellen då kommer de undgå CAR t attack De kommer bilda CAR t resistenta metastaser som då inte går att behandla med CAR t terapi Det är också det vi ser i vissa fall, till exempel i hjärncancer som man behandlat patienter med CAR t celler det finns enstaka fall där de har blivit helt av med sina tumörer men sen kommer de ganska snabbt tillbaka. Och det är just för att det återstår vissa tumörceller då som, som bildar nya metastaser. Helt enkelt. Och ett annat problem som har en solid tumör som du inte har i blodcancer är att ha har en mycket immunsuppressiv mikromiljö i tumören som motverkar KT-cellerna. Trycker bort immunsystemet, försvagar KT-cellerna och gör det svårt för dem att penetrera tumören och, och få en effekt. Och det här är två saker som vi tror att vi kan bemöta med iTank-plattformen. Det är en ganska detaljerad bild här bak så att jag förväntar mig inte att ni ska läsa det och jag kommer inte gå igenom det i detalj heller. Men jag kan kort berätta att när vår cartier som är laddad med det här nappproteinet, proteinet kommer i kontakt med tumörcellen så frisläpps det här proteinet. Det triggar då en, en proinflammatorisk eh, miljö som innehåller 20-talet olika cytokiner och kemosiner som rekryterar patientens egna immunceller till den här platsen. De kommer plocka upp tumörämnen, inklusive olika måltavlor, och presentera dem för T-cellerna i lymfkörtlarna. T-cellerna kommer då tränas upp att angripa alla celler som bär de här olika måltavlorna. Så poängen är då att få en car t attack men också flera attacker på olika måltavlor från patientens eget immunsystem. Och det här är sånt som vi har kunnat styrka då, den här verkningsmekanismen och publicera i Nature by Medical Engineering där vi har visat att vi kan få en bred attack på olika måltavlor i, i solida tumörer. Vi har kunnat visa att vi har en mer effektiv CAR t behandling om den är beväpnad med i-tank i, i jämförelse med om CAR t cellen är obeväpnad. Och också mycket viktigt, för det är en fråga jag ofta får om det här adderar toxicitet. För vi använder ju en, ett protein som kommer från en bakterie. Och vi kan också visa att i, i prekliniska försök, åtminstone det återstår det att bevisa i, i människa, men i prekliniska försök så adderar det inte toxicitet. Och det här ser också ut att vara universellt applicerbart på eh, vilken eh, cartier som helst. Så att det här kan vi förhoppningsvis sälja till andra kt bolag som har de här problemen och hjälpa dem att överkomma de här utmaningarna så att de också kommer fram vid behandling av solida tumörer. Här har ni, i översta bilden, här har ni olika musförsök som är genomfört. Vi har undersökt och jämfört effekten av beväpnade kt celler i rött med obeväpnade i blått och jämfört med placebo i svart. Och ni ser här att oberoende av vilken tumör vi behandlar vilken musmodell vi använder eller vilken måltavla vi riktar oss mot så ser vi en förlängd överlevnad och en minskad tumörtillväxt för iTank-beväpnade CaRT-Celler i, CAR i jämförelse med konventionella obeväpnade. Bilden nedan här visar när vi har tagit ut tumörprover från de här mössen och studerar infiltrationen av CaRT-Celler i tumörerna så ser ni i rött här på den här röda stapeln en mycket, mycket högre infiltration av iTank-förstärkta celler i de här mustumörerna i jämförelse med konventionella. Och det här tyder då på att vi faktiskt kan komma igenom den här immunsuppressiva mikromiljön och få in CAR t cellerna så att de kan få en effekt mot cancer. Vi fick i slutet av april ett villkorat godkännande från Läkemedelsverket att starta vår första CAR t studie vid behandling av B-cellslymfom. Elisera är det enda bolaget i Sverige som utvecklar kart t Det här är första gången som ett bolag är involverat i en kart studie i Sverige. Det har genomförts studier tidigare, men i så fall i akademisk regi. Och faktum är att vår prövningsledare och vår forskningschef var också involverade i den allra första kart studien som någonsin genomfördes i hela Europa för ett par år sedan. Här. Så vi har den erfarenheten i bolaget trots att det här är första gången som vi är med och gör den här studien. Då. Patienterna vi behandlar är patienter med B-cellslymfom som inte har några andra behandlingsalternativ. Och Det här är en doseskaleringsstudie. Så Syftet är att hitta max tolererbar dos och testa i steg två i sex patienter. Så första är på tolv patienter, andra är på sex patienter. Och vi vill hitta då, dels titta på safety-parametrar, men också hitta max tolererbar dos. Och vi tror att vi kommer att ha 12 patienter totalt som vi kan utvärdera på max tolererbar dos. Så att det är ändå ett, ett, ett robust underlag för att faktiskt kunna säga någonting om hur effektivt det här eventuellt är. Då. Förutom safety, säkerhet så kommer vi också att titta på olika effektparametrar som tumörrespons, produktionsfri överlevnad, total överlevnad, duration of response men vi kommer också att titta på immunparametrar i blod och i de fall när vi har möjlighet att ta biopsier från patienternas tumörer så kommer vi även kunna titta på hur det såg ut före och efter i tumörerna. Och förhoppningsvis ser man då immuncellsinfiltrationer som styrker då i verkningsmekanismer. På bilden nedan här så ser ni en tidslinje. De här boxarna de utgör olika rapporteringstillfällen så vi kommer inte bara rapportera när studien är genomförd och klar vilket vi bedömer kommer ske någon gång i slutet, eller under 2027. utan Vi kommer kunna rapportera två tillfällen innan det. Och första tillfället är när fas 1-delen är avslutad. Andra tillfället är 6–12 månader senare, när fas 2-delen är avslutad. Så vi räknar med att kunna rapportera effektdata någon gång under första halvan av 2025. Och Det här har jag egentligen redan nämnt tidigare. Då. Så Vi har ytterligare en kart i, i solida tumörer under utveckling. Det här är i preklinisk utvecklingsfas just nu. Vi har en möjlighet att bredda oss ytterligare om vi skulle vilja det i framtiden, vi eller en potentiell partner. Vad vi gör just nu är att vi håller på att titta på hur en klinisk studie skulle kunna se ut, hur mycket den skulle kunna kosta, om det är rimligt att delisera, genomföra den studien på egen hand, om vi ska hitta en partner och göra den tillsammans med eller om vi ska utlicensera det här programmet och låta en partner ta hela kostnaden och resten av utvecklingen. Så att det här får vi återkomma till för det är ett arbete som vi kommer göra här under året. Onklytiska virus, vi går över till det, är alltså virus som har förmågan att infiltrera och replikera sig endast i cancerceller men inte i friska celler. Du får då en onkolys, tumörcellen sprängs och, eh, du får då också samtidigt faktiskt en, en naturlig kan man säga, immunstimulering. Så patientens T-celler kommer parallellt att börja angripa eh, tumörcellerna med att de här viruspartiklarna fortsätter att infiltrera nya tumörceller. Och det här är något som vi vill dra nytta av, den här processen eh, via ELC 201 då, som är förstärkt med it plattformen och det, är de, det är den största skillnaden egentligen mellan 201 och 100. Dels att vi har förstärkt it plattformen men också att 201 är möjlig att behandla på vilken cancerform som helst. Vi har gjort en indikationsanalys och vi är väldigt nöjda med utfallet. Det visar att det finns väldigt många olika cancerformer där 201 skulle kunna vara lämplig att tillämpa och där vi kan få en bra positionering på marknaden. Men ungefär som med 401 så återstår det för oss att analysera och fatta beslut kring hur en klinisk studie skulle kunna se ut. Är det med en indikation? Är det flera indikationer? Kommer vi kombinera det här med ett läkemedel? Kommer vi köra som monoterapi? Ska vi göra detta? Ska ett, ett partnerbolag eventuellt göra detta? Det är sånt som vi kommer fatta beslut om under året förhoppningsvis och återkomma till er längre fram då, med information om det. Studien som vi har pågående idag däremot med onkolytiskt i neuroendokrina tumörer den finansieras som sagt via Victorinettstiftelsen som sattes upp av Vince Hamilton som ni ser på, och hans familj som ni ser på den här bilden bakom. Han hade själv neuroendokrina tumörer men han tyvärr går bort innan han fick en möjlighet att delta i studien. Men stiftelsen som sagt har sett till att vi faktiskt kan genomföra den. Så det här är en doseskaleringsstudie på 12 patienter. Vi har tagit oss igenom tre utav fyra dose, dosgrupper utan några allvarliga biverkningar. Och vi gör det här tillsammans med Uppsala universitet som också har rapporterat tecken på klinisk aktivitet från två utav de här nio patienterna. Exakta detaljer får vi återkomma till när vi har slutanalyserat alla patienter. Men det är Uppmuntrande att man ser den här typen av effekter i det här skedet eftersom att man kan förvänta sig att effekten ökar i takt med att du ökar doseringen. Och så kort om oss då, som, som driver bolaget. Så att jag tillsammans med Magnus och Di är medgrundare till Elisera. Jag har känt Magnus och Di i många år. Vi började samarbeta 2019. Men faktum är att vi har känt varandra sen 2014 då jag arbetade som VD på Immunikum. Det är också agerade medgrundare. Så min erfarenhet är 16 år från att ha drivit biotechbolag nästan alla de här åren inom immunonkologi. 2014 så köpte Immunicum, som numera heter Mendus, ett patent från Magnus och Di. Så att vi har hållit kontakt genom åren och jag har alltid vetat att de bedriver spännande forskning. Och vi bestämde oss för att lyfta ur de projekten som de hade i akademin under 2020 och in då i Alisera och börja bedriva kommersiell läkemedelsutveckling. Så att det är på den vägen som det här har blivit av. Då. Magnus har vunnit många priser som forskare. Han har arbetat på National Cancer Institute, han har publicerat hundratalet artiklar och också som sagt varit delaktig i den allra första CAR-T-studien som genomfördes i, i hela Europa. är har eh, också vunnit många priser i sin roll som forskare inom immunonkologi eh, och är meduppfinnare till Eliseras patent. Och eh, Ingvar då, som är vår CFO, har cellterapierfarenhet från, från Idogen och eh, onkologierfarenhet från sin roll som styrelseledamot i eh, företaget Oxia. Så Kort och Elisera, för att summera så är det ett unikt cell och genterapibolag i klinisk fas med två kliniska studier. Vi har en unik plattformsteknologi i iTank som vi också tror är möjlig att utlicensera på icke-exklusiv basis till andra kvarterbolag. Det är ett arbete som är pågående tillsammans med en ledande life science transaktionsfirma som heter Life Science Consulting. Vi har flera möjligheter för utlicensiering, dels via it plattformen men också givet att vi har en bred produktportfölj med fyra kandidater. Vi står relativt starka i kassan, vi pratade om finansieringsklimatet och så där tidigare. Men faktum är då att de två studierna som vi har pågående idag, de är till största delen finansierade via mjuka medel så de belastar inte Eliseras kassa nämnvärt. Och vi tror att vi har flera värdehöjande milstenar framför oss i och med de här kliniska studierna och andra potentiella nyheter i bolaget, också via våra prekliniska program. Så jag har dragit över lite på tiden, jag ber om ursäkt för det. Ja, Ta tack det var... så mycket. Det var intressant hela vägen. Stort tack och en applåd till Jamal. Tack. Ja, många möjligheter visar du där, men vi pratade också lite innan du startade här om att det är en, en utmanande finansieringssituation. Men samtidigt har ni lyckats säkra mycket mjuk finansiering. Hur skulle du sammanfatta läget för Elisera nu? Nej, men det är ett spännande läge för oss, alltså, speciellt i och med att vi alldeles strax ska börja vår första Så Vi är otroligt spända på att få se utfallet av det försöket. Då. Och det är som sagt på patienter som idag inte har några andra beha behandlingsalternativ. Så det är otroligt givande. Och, och Man är stolt att kunna erbjuda den här typen av behandling till, till de patienterna. Mm. Så det, det är ett fint läge i bolaget idag skulle jag säga. Och Just det, förlåt. Du ska få komma över till mig, här och så ska jag ställa mig här. Eh, jo, eh, ja, och, men du sa också att det är villkorat, det här godkännandet. Vad innebär det? Vad måste ni göra för att det ska få ja, bli är Bra att du ställer frågan. Jag glömde förtydliga det. Eh, så Läkemedelsverket har godkänt vår ansökan, men de också... För att vi ska få behandla patienter så är villkoret att vi kompletterar ansökan med validering av GMP-processen. Det här är någonting som vi var medvetna om innan vi skickade in ansökan och vi gjorde så här för att spara tid. Så nu är den godkänd och under sommaren kommer vi validera processen. Och vi har ett samarbete redan på plats för det och vi räknar med att vara klara någon gång under sommaren och att vi ska kunna börja behandla patienter förhoppningsvis under Q3. Eh, så gör. inga konstigheter? I, inga konstigheter. Nej. Nej, det är bra. Sen har jag fått in en fråga här. Du pratade om det, men hur ser framtida kapitalbehov ut? Är det någon som ändå undrar i publiken? Vad säger du då? Ja, ja Det är svårt att säga faktiskt eftersom att vi inte riktigt har fattat beslut om 2.01 och 4.01. Just det. Hur mycket ni tar av det själva eller inte. Exakt. Mm. Så att vi, vi är egentligen i ett läge nu då vi skulle kunna inom kort starta kliniska studier. Faktum är att, det nämnde jag inte heller, men vi har GMP-produktion pågående för både 401 och 201. Och det har vi gjort för att spara tid och så snabbt som möjligt, antingen vi eller en partner kan komma till patient. Men vi har inte beslutat än hur en sån studie skulle se ut och också vad den skulle kosta, så att det är svårt att uttala sig om kapitalbehovet innan det är på plats. Då. Mm. Så det får vi återkomma till. Men kapitalbehovet för att avsluta de studierna som vi har pågående och driva verksamheten till deras avslut är relativt litet. Mm. Sen, jag måste fråga också. Det har gjorts en stor affär här inom er nisch mellan Janssen och Cellular Biomedicine Group. Det styrker er på något sätt, har jag förstått. Kan du berätta lite? Ja. Vad är det som talar för er här? Ja, en affär som, som jag tror jag släpptes för bara några veckor sedan. Här. Mm. Så Janssen inlicenserade två mycket snarlika produkter till den vi ska ta in i patient nu. Så de licensierade in. Två produkter som är CD20, två CD20-riktade carterterapier som är obeväpnade, som riktar sig mot B-cellslymfom och som hade genomgått begränsade kliniska studier innan affären genomfördes. Vi ska precis göra en sån här begränsad studie med en CD20-riktad carterterapi i B-cellslymfom men som är beväpnad med it plattformen Den affären genererade 245 miljoner dollar upfront och, och milstenar och royalties. Det här tycker jag är ändå indikativt för värdet som industrin sätter på den här typen av produkter. Men jag tycker också det är spännande att man ser det här i blodcancer där det finns sex godkända terapier idag. Trots det så, så fäster man ett så stort värde på den här typen av produkter. Och det största potentialen och största behovet finns egentligen i solida tumörer. Där har vi också då en produkt under utveckling. Men vi, vi, vi är ju också i BCS-lymfom av en anledning. För de här patienterna, trots att de svarar väldigt bra så är det fortfarande bara 40 som får komplett pågående respons. Majoriteten av patienter behöver fortsatt andra behandlingar. Och det är de patienterna vi hoppas att vi kan erbjuda behandling då med, med vår 301-kandidat. Fortsättning följer, helt enkelt. Ja. Och där får vi lämna dig alldeles för idag. Men Tack så jättemycket. Tack så mycket. Lycka till på resan framåt. Tack.